5, 4, 3, 2, 1, start! Håller höger, håller vänster över här. Ja, där har det vänster. Håller vänster upp, titta där, ja. Är det över krönet? Det ser ut som det går åt höger. Ja, det gjorde det. Och här är den raka. Så går det vänster här. Mm. Ja, så går det vänster igen här. Där gör det. Skarpare. Ser ut att vara en skarpare vänster här. Han svänger på. Ja, där var det. Den nyper också. Där är höger här. Svag höger. Oj, och vänster. Och vänster här. Har du 90 grader höger med hinder inner. Det här. Och här har du också hinder inner vänster. Fan, vad skitdåligt det går. Ja, och så skarp. Jävlar. Det var det spårigt. Ja. Inner. Höger här. Så går det höger igen här. Och en skarpare vänster ser det ut om kanske. Går det vänster och så går det höger. Lite så där ligger det en stor sten. Bra, vi såg den. Och skarpare höger. Och här är det skarp höger. Går det vänster och den är skarp. Är det skarp höger där framme? Det ser ut som. Ja. Och så går det vänster. Här kan det vara en skarpare. Ja, det var det. Går det höger där. Och den nyper på. Har du 90 grader? Det är en hårnål. Hårnål höger är det här, ja. Då går det upp för det. Och höger. Så är det en skarp vänster. Den är skarp, ja. Nyper på lite. Så är det rakt. Har du utropstecken skarp höger med sten ytter ska jag komma här då. Och det gör den här. En dubbelvarning till och med. Sten ytter. Det är hon och den där. Vänster. Och det är skarpare vänster där. Så går det höger. Vänster. Och skarp vänster, ja. Och det ser ut att vara skarp, den är skarp, ja. Skarp vänster, stenytter. Och skarp höger, där. Och vänster, skarp, nyper gör den också. Och en svagare höger. Ja, och en svag, och lite svagare höger, nyper. Och båda vänster. Och rakt. Och så har vi en höger och den är skarp och sten. Vänster. Höger igen här. Åh, oh, det var nära. Ja, det svänger på bra och skarp vänster. Och den yper. Vänster, höger. Och vänster här. Vänster är jag och det ska vara trång. Kommer det höger, den är skarpare. Nyper. Raka, så har vi höger där, ja.
Och så vänster mellan stenmuren. Så höger. Så ser det ut att vara vänster där, ja. Det tar skarp. Höger sten in. Håller vänster över krönet här om sten. Och höger skarp. Håller skarp. Jävlar. Jävlar. Och höger. Och skarp. Skarp vänster, ja. Och här är det skarp höger. Fan, du vet. Här är tvåan överallt. Ja, ja, men det är det. Svap. Skarp höger. Där. Och skarpare vänster. Så är det. Och ska höger ska. Jag går in någorlunda på. Ja, för fan. Det flyter på hyggligt ändå. Ja, och så är det höger där. Och är det skarp vänster. Kom igen. På fullt här. Och så är vi i målsvängen. Då är det svag vänster efter mål som nyper på krön. Då är det här svag vänster. Och den nyper på krönet efter målet. Jag gör den här. Ja, jag gör den.